Särna Strömberg, mitt i banan. Grymt, Särna. Jag går här med torspelare från Sundsvalls Golfklubb. Ture heter ena. Har vi Isak, Ture. Hur har det gått idag, tycker du? Skit. Har det gått tokigt idag? Oturen är med dig. Har det varit någonting bra då? Ja, något. Vadå? Utslaget på åtta var ganska härligt. Kul att höra. Vi pratar med Isak då. Har du varit bra då? Ja, helt okej. Mycket bra slag. Mm. Och det här med golf är kul. Ja. Härligt. Bra jobbat då. Kör på, nu fika. Fika på nian. Har vi kallat här? Där borta, Charlie först. Tjejerna går där borta de. Där. Och här står nästa boll. Och så slut. Min skogen där, ja. Ser ut att gå bra. Fan, tur. Ja då. Ja då, det är lugnt. Helen Persson. Sundsvalls flickor allihopa. Ja, lite kort. Hur långt? Avgörande putta. Särspel. Damer. Ska du på det? Gå hård. Publiken väser. Där. Par. Bogey. Elvira. För seger i tävlingen. Eller för vidare särspel. Hon vet att hon kan sätta den. Publiken är alldeles till så här. Nagelbitare. Nailbiter. Nagelbitare. Elvira. Fram. Nej, det viker jag. Belånget ut. Alls inte klar. Det är särspel igen. Nu. Där ser jag. Ja, det är vidare särspel. Ingenting är klart, men det är klart. Är det okej? Ja. Okay. Nu ska det avgöras. Elvira har bogeypunkt. Nu ska vi ha... Bra. Nu ska vi göra ett par här nu då. För seger. Tredje spel, särspelsmålet. Och det kommer. Där. Det är spännande. Där är den. Då har vi fått bogey.